Selusoken så haver det sig här. Ett öde som aldrig hört nämnas, att några unga män som foro från sitt hem vände döden sin båge för dem spände. Ett 1835 den 24 ut i juli månad, då vågens hårda knall och dess brusande svall tog 10 unga män ifrån jorden. En bonde ifrån Vigby, han miste son och dräng. Betänk vilken sorg det månde vara, han ingen nu har att lita sig till. Han kommer när till åldriga dagar. En resa ifrån Tynäs till Strängnäs det han tog, till staden så kom och det och lycklig. Men när de skulle hem så möter väl dem så döden och en faslig räddhåga. Ut i en liten farkost det går sig från land, 12 drängar i sällskap det voro. Kan hända glömde det Gud fader och hans son, och också Gud den helige ande. Om någon är som veta vill vem visan diktat har, så kan ni det så vettigt få veta, att jag är soldat, mitt namn är Anders Börd, från Södermanlands regemente. Från Södermanlands regemente.